Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning här på min YouTube-kanal. Idag ska vi öppna en sån här liten minikalender, med andra ord. Det är 5 stycken luckor, en för varje advent och sen julafton. Och jag är faktiskt otroligt taggad, för det här är Maggie by Kakan, som ni kanske vet är Kakan Hermanssons märke. Och det här är ett märke som jag tycker extremt mycket om. Jag pratar inte om dem jätteofta på grund av att Maggie by Kakans produkter är väldigt aktiva produkter, och min ibland lite reaktiva hud, men också torr hud, fixar inte alltid det. Med det sagt, en och en i min rutin ihopstoppat med andra produkter, ljuvliga produkter. Och jag tycker super mycket om Kakan, och märket är supertrevligt generellt, så det ska bli roligt. Och den här är också så fin, kolla! Jag älskar också att man har, för det första så är det ju Maggie by Kakan brandingen. Men sen har man ju då första advent, andra advent, tredje, fjärde och god jul. Och jag tycker verkligen att det är ett jättegulligt koncept. Jag fick den här utav Maggie by Kakan. Och den här kostar, jag har fått en liten fusklapp, 1700 kronor, och den är värd 2700 kronor ungefär. Och i den här då så kommer det bara vara fullstorlekar, and I'm very excited about it. Kommer att säljas på Maggie by Kakan på hemsida, Lyko, och de kommer också finnas på No Ordinary Scent i Stockholm, sa Åsa då. Som är på Maggie by Kakan som jag pratade med. Så I'm very excited about it. Det här kommer alltså vara lite mindre för er som gillar den här typen av, ni vet, fullstorlekar, ordentliga produkter. Ja, men fullstorlekar, ordentliga produkter, inte massa bös, inte massa härj. Då kommer det här vara en fantastisk bra kalender för er. Jag kommer givetvis att lämna reklamlänk här nedanför. Kalendern släpps snart, jag vet inte exakt när, men snart. Och jag länkar givetvis här nedanför och förbereder er. Men, så jäkla taggad i alla fall. Det är en jättefin adventskalender utseendemässigt. Och jag är taggad på att öppna. Nu har jag majoriteten av Maggie by Kakans produkter hemma, men det ska ändå bli kul att se vad de har hittat på. Jag hoppas att det är deras liksom typ bästa, eller måste säga. Men det kanske också är nya produkter, jag vet inte. I då lucka nummer 1 i Maggie by Kakans adventskalender. Prenumerera på min YouTube-kanal om ni inte redan gör det. Ni vill inte missa alla roliga videor framöver. Maggie by Kakan adventskalender nummer 1. Och vi har the cleansing balm! I can feel it! Okej. Okay. I första luckan då så är det min favoritprodukt, tror jag, eller oljan. Det här tror jag kanske är min favoritprodukt från Maggie by Kakan. Det är deras cleansing balm, och det här är ett exfolierande cleansing balm. Det går alldeles utmärkt då. Okej, det går alldeles utmärkt att använda typ som en mask, som en exfolierande mask, som alltså man då du lägger på, masserar in lite, låter sitta och sen sköljer du av för att få exfolieringen. Men om du inte vill exfoliera varje dag, men du vill bara ha ett cleansing balm i ditt skåp, så går det ändå att använda den här, för att kunna exfoliera huden så måste du liksom ligga kvar lite grann på huden. Och det är otroligt otroligt trevligt cleansing balm, tar också bort allt typ av smink. Men som sagt, det är en exfolierande produkt, de är också så snygga tycker jag. Och ja, så det är deras cleansing balm. Det här är i alla fall en fullstorlek, det båda är gott om att det är det vi kommer få i den här. Och då blir det ju verkligen, ni vet, 5 stycken små härliga luckor. Jättefint. Vi hoppar direkt vidare till lucka nummer 2. I know what this is! Alltså, jag vet vad detta är. Ifrån Maggie by Kakan, såklart, så har vi fått deras BHA toner. Det här är BHA toner, det är 2%, och när den här släpptes, var det den här, jag tror det, så var jag faktiskt i Stockholm för ett event med Maggie by Kakan, där bland annat givetvis Kakan deltog, och det var otroligt trevligt. Men det här är en BHA, ni vet att jag använder min BHA i min rutin extremt ofta, eller inte ofta, men extremt regelbundet ska jag väl säga. Det är alltså en salicylic acid, det är alltså en djuprengörande produkt som också exfolierar och drar ut orenheter och löser upp orenheter från porerna. Och det här är en stark produkt, men de har någonting speciellt i den här som heter transexamic, jag vet inte vad man säger, transamic, jag vet inte, acid. Och det gör att den här är, jag vet inte, ännu mer effektiv. Om du är en person som är väldigt, väldigt oljig, eller har mycket problem med, du vet, inte direkt pormaskar, utan orenheter i porerna, då är det här typ en av de bästa BHA:erna som du kan använda. Otroligt trevlig produkt. Och just den här produkten är också helt oparfumerad. Hela Maggie by Kakans koncept är, för att Kakan är sån, väldigt, gillar väldigt mycket exfolierande produkter, eller mycket
aktiva produkter. Så att man får tänka sig att man kanske inte ska ha alla i rutinen hela tiden. Jag vet att det finns människor som vill det, uppskattar det och så. Min hud skulle aldrig. Med det sagt, jag vet att det är många som gör. Det här är en otroligt stark och riktigt trevlig BH. Jag gillar att använda den jättemycket, framförallt då på mina orenheter längs kinderna och på näsan. Den gör all of the difference. Okej, väldigt glad. Två luckor, två produkter, två fullstorlekar. Vi går över till lucka nummer tre. Det här är, jag vet vad det är. Det här är oljan. Det här, alltså jag vet att jag sa cleansing balm där min, nej det är niacinamidserumet. Okej, jag tar tillbaka allting. Alltså, okej, jag trodde att det här var olja. Men det spelar ingen roll, det här är niacinamidserumet. Och niacinamid är ju en, inte en aktiv produkt på samma sätt som ni vet BHA, AHA, retinol, vitamin A, du vet så. Utan det är en ingrediens som inte bara är otroligt populär och bra, utan stärker huden, gör huden elastisk, får upp, gör att porerna upplevs som mindre, håller huden balanserad och den är otroligt trevlig. Det här är en väldigt hög koncentrerad niacinamid. Och om din hud är en typ som du älskar, nu river jag lite adventskalendrar här, för det har liksom byggt berg nu, hela det här rummet är bara adventskalendrar nu. Om du är en person som vars hud gillar niacinamid, då kommer ni att älska den här. Nu är jag ledsen att, nu är jag rädd att jag kanske inte kommer få oljan. Jo, jag kommer få oljan. Alltså nu måste det vara oljan. Alltså den här är så jävla bra. Okej, tillåt mig. Tillåt mig. Det här är alltså, Maggie börjar kakan. Det här är min, jag vet att jag sa cleansing balm, men jag måste säga det nu. Det här är face oilen. Men lillvän, med retinol och vitamin E. Det här är för det första en av de trevligaste retinolerna som jag har testat. Jag har inte testat jättemånga, för retinolet tar extremt lång tid att utvärdera. Jag har använt Dermaceutics retinol, jag tror det är 5 år. Under den här 5-årsperioden, förutom att ha testat det, så har jag kanske testat 2 eller 3 retinoler i sin fulla längd. Med andra ord 5 månader plus. Sen har jag testat några andra retinolprodukter runt ögonen. Jag har haft någon för fina linjer runt munnen och sånt som jag har testat ut. Men det här är en av de retinolerna som när den här släpptes så var jag så här, nu ska jag verkligen se vad jag tycker. Och det här är en otroligt snäll retinol som du fortfarande får jättefina resultat av. Vill man börja någonstans med retinol och inte vill ha en sån här dunderaktiv extra allt produkt, så är det här ett sjukt bra alternativ, just för att den är inkapslad i en olja och vitamin E. Så det här är en väldigt väldigt trevlig olja, och den är inte heller, vi ska se om ni ser det, men den är liksom inte, jag tror att ni ser det, att den är ganska rinnig, den är inte så oljig, eller vad ska jag säga, utan den är väldigt mer som en torr olja i konsistensen, att den sluppar bort. Otroligt trevlig. Den här ska direkt in i mitt badrumsskåp. För att den har varit så ut här hemma ett ganska bra tag. Och I'm excited about it. Då undrar jag vad det gör med sig i lucka nummer 5. Oj. Nej! Vi kommer få en helt ny produkt. För det första så är det 2 saker i den här. Okej, vi börjar med det som inte är nytt. För jag såg ju vad det andra var, men det här är alltså, förlåt jag blev helt till mig. Det här är nightmasken, det här är alltså en nattmask med BHA, AHA och en annan typ av pil, en enzympil. Den här är krut i far åt helvete vad det är krut i den här. Vill ni ha en exfoliering som exfolierar, så är det den här som är det. När jag använde första gången så gjorde jag den lilla itsy bitsy lilla tabben att jag tog väldigt mycket, friterade av halva ansiktet. Med det sagt, nu har jag lärt mig använda den. Jag använder den på problemområden, eller om jag vill ha en all over Cinderella glow, lyster, special occasion. Och det här är då nightmasken, och den är, it's really good. Och nu det här sista då. Alltså ni vet att jag älskar parfym, det vet ni. Och i den här så har de tagit fram specifikt för den här kalendern Maggie by Kakans scent. Och det här är alltså en parfym. Och för er som inte vet det, så här står det: en varm doft av trä med underton av peppar. Maggie by Kakans scent är en eau de parfum med magisk karaktäristiska doft från face oilen, cleansing balmet och nightmasken. Och de är ju som sagt parfymerade, och jag vet, vi har haft den här konversationen innan, att det är så många som älskar den doften, mig själv inkluderad. Och nu har de alltså släppt en parfym bara för kalendern, eller? Ska bara låta den, oj!
Oj, jävlar i min låda. Nu måste jag titta på min fusklapp här som jag har fått så fin. Pressinformation oktober 2023. Mycket bra. Nu vågar jag läsa på den. Jag vågade inte läsa så mycket innan för att då kanske jag fick en spoiler. Åh. Maggie by Kakan Scent går ej att köpa separat utan ingår endast i adventskalender. Jag kan säga det om den här sitter bra, Kakis. Åsa, Kakan, vem ni ens är som tittar på den här. Jävla vad god. Otroligt, alltså tänk dig den här, du vet, layerad med några av mina vaniljdofter. Det är som en skog. På det bästa möjliga sätt, jag älskar den. Wow, okej, okay, I'm very excited about it. Många kommer att älska den, tror jag. Och då hoppas jag att den kan bli permanent. Och det var alltså Maggie by Kakans adventskalender 2023. Jag länkar den givetvis här nedanför om ni är sugna på den. Otroligt bra om man vill testa märket. Och som sagt, jag tycker verkligen inte att ni ska vara rädda när jag säger att det är mycket exfolieringar och starka grejer. Det är vad det är, men om ni bara är medvetna om det så är det här extremt trevliga produkter. Jag älskar också brandingen, jag har pratat om det många gånger, att allt är så jävla lyxigt gjort och de är välkomponerade och snygga och I really like it. Och det får jag också verkligen säga med adventskalendern. Det här tycker jag också är en perfekt typ av adventskalender att börja med när man inte har ett enormt sortiment i sitt sortiment helt enkelt. Tack för att du kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Tack så jättemycket, Maggie by Kakan. Så syns vi igen i min nästa video. Mwah!